Shoppingtjuven. La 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 la. Åh, vi är framme. Ha ha ha, nu ska jag lägga en väska. Ha det så bra. Vänta, ni följer med mig. Va? Vi har inte gjort något. Vi kollar på övervakningskameran. Åh, det var en tjuv där! Förlåt, jag tog fel. En film är... Gunnel! Marie! Rohi. Gunang. Lamar. Nadia.